Jag kommer från Kina, från Shanghai. Från början kände jag att allting går jättelångsamt i Sverige om vi jämför med Kina. Och när jag springer runt i kontoret, jag hör någon kalla mig Mrs. Harry. Så, men det betyder inte att jag jobbar inte noga. Jag jobbar som projektchef i forskning och hantverk. Vi ska utveckla premiumstift för våra fabriker i Sverige. Ni har jättebra klimat, så man får chans att utvecklas. Jag ser jättefram emot när vi kör projekt tillsammans i gruppen. Så jag vill se resultat, jag vill diskutera med arbetet. Se vad ska vi köra nästa steg. Alla vill hjälpa varandra. Det är viktigast för mig. Så vi jobbar som en team. Jag vill se mitt arbete spela en positiv roll i min grupp och till kunder, till produktion och så vidare. Jag tycker det är ganska roligt. Jag var i Female Mentorship Program. Jag känner ledningsgrupp. Vi utvecklar kvinnoledarskap. I fritiden tycker jag om att laga mat. Jag också tycker om att gå ut nära natur. Jag känner ganska bra när jag går i skogen och jättefräsch luften runt mig. Jag ser fram emot hur mitt arbete spelar positiv roll i företaget, i gruppen. Jag tror att jag här utvecklar mig jättebra. Så därför jag är här idag.